Hej, välkommen till en helt ny video. Innan videon börjar vill jag bara påminna om att det finns en giveaway. Jag länkar till den i beskrivningen. Jag vill också påpeka att jag vill inte uppmuntra folk till att dricka alkohol. Även fast att det kan komma till att bli lite roligt ibland, som i den här videon. Vi hoppar in i videon och hörs i nästa video annars. Hej då! Nu är det caps lock på. Håll med, Olof. Jag är så jävla full alltså. Jag kör med mig. Nej, men du är inte full. Ska vi köra bil eller? Din bil eller ska vi ta farsans bil? jag fattar inte. Okej, nu kör vi Counter-Strike. Jag kommer fast. Käften med skitsnacket, så kör vi Counter-Strike istället. Jag är så jävla packad alltså. Men grabbar, är jag väl inte vattbarna på mitt andra konto? Nej. Är jag inte det? Jag är för full för att gå med igen. Nej, men han är ändå hyggen. Det är lugnt. Jag är redan med igen. Alltså, så. Han är nu hyggen. Det är lugnt. One trap, you fucking idiot. Fuck. Alltså, ska vi dra ner till Ica och köpa en cola? Nej, men det är inte öppet, fattar du väl, jävla nolla? Ja, men ge öppet om 2,5 timmar typ. Ja, men då går vi upp då och köper en läsk eller en öl. Men klockan då? Men köp en corona vid 7 då. Martin, fan med mig! Ja, Martin, men topprar jag verkligen? Ja. Men jäveln, skjuter du mig verkligen? Ja, men jag kan inte... Aj, ge mig för helvete! Martin, är vattbarn på mitt andra konto? Alltså, ja! Martin, är det verkligen? Ja! Han kommer bakifrån för fan! Ja, men vi får kolla, är barnen verkligen vattbarn alltså? Fan, Lefsen, aktare bakifrån! Det låter helt absurt! Apartment, Lefsen! John, är vattbarn på mitt andra konto eller? Ja, men på ett konto är vattbarn! Det låter helt sjukt! Hur fan kan jag vara det? Ja, fan, det var skitlänge sedan jag fuskade alltså. Men ja, jag vet. Det var typ 4 månader sedan. Ja, du kör på mitt mainkonto, det är fan Global Elite och grejer. Jag vet. Grabbar. Men grabbar, ni är fan inte nyktra, ni vet fan inte vad ni snackar om. Har du mer whisky? Nej, jag har. Ja, men du ska få. Jag måste bara spela kontot, okej? Okay? Drick cola istället, det är bättre för din hygien. Men alltså, jag kan inte spela kontot. Men spela cola, men jag... Han dog. Jag trodde aldrig jag skulle se det här, John, men du är fan full. Han är stark. Upplösning där. Man kryker också. Smokas jättejävla ungt.
Larsen. Ja. Nej, han är inte här. Nej, han är inte här. Han kommer att hit, eller? Fan, han missar. Fan, han missar. Fan, det ser jag god kola här, Martin. Ja. Slå mig inte. Jag nycklar till dig, Martin. Okej, okej. Är jag vaktfall på... Ja. Får jag vaktfall här? Ja. Inte jättebra, men... Är det chipsen som... Okej. Fy fan, fuggan blir jag gått och bland chips. Det är helt sjukt att det aldrig sker där. Alltså, jag vet inte fan vad som händer. Ostbollar är så mycket bättre. Men jag hade råkat köpa C67, alltså. Men man, jag är inte i din lobby. Men Martin, följ med. Och Larsen, följ med. Ni är med till Kenya imorgon. Nice. Kenya? Det var de som fick med mig och så började vi vara fem. Rasmus, jag har en kill och noll assist. Noll deft, ja det är bra. Men grabbar, är verkligen backfall? Jag fattar inte hur det kan bli. Men kör, kör för fan, hörru. Kör, John! 20 sekunder, Jan. Jag ska köra åt John, jag ska köra åt Gå nu, gå John, så kör musen. Gå då! Tryck på W, din jävla pucko. Där uppe! Tur att det är smurf. Ja. Jan, kan du droppa en AK igen? Rasmus, Rasmus, du spillde kolen i kampen! Hörru, Jan! Ja! Droppa en AK! De vi kör med, Ola, de vi kör med är så jävla fulla alltså. Ja. Helt sjukt. Han är bra, du fick vara i alla fall, men du ska inte skjuta den jävla. Han vet så här grejen där uppe. Alltså, vad fan? Gå ifrån stolen då och ska pissa, du kan inte pissa på fåret. Akta så inte grannarna kommer in. Akta så inte grannarna kommer in, det är skitfulla och farliga. Akta på dig nu, det är jävla tjockis. Akta på dig då! Jag ska köra med. Han är bakom dig, bakom dig! Du är vaktbannad. Aj, close smoken. I spawn. Åh jävlar. Ska jag filma det? Filma för fan, Martin. Rasmus, i käften. Jag står för Kenya imorgon. Rasmus. Han måste ju hacka, det där händer bara inte. Men Rasmus. Jag droppar inte pang pang. Jag droppar vapen, jag har 16. Hur jävla dålig är du? Jag har 16 000.
det sista. Trappa tror jag. Ja, tack, tack, tack. Ska jag... Fuck. Fastnar med musen. Att det är du som ville köra. Ja men jag vill köra att spela det, köra bra på det. Alltså man. Åh fy fan. Jag vill kicka ja alltså. Ja, jag känner också det. Ja, det är sant. Eller ni kan köpa en pistol om ni vill det. Martin, tänk vad bra du hade varit att vara med här. Ja, jäklar vad jag hade varit bra. Känner ni också. Ja, jag kollar. Jag har plockat upp grejer här imorgon alltså. Vad snurrigt det är. Orkar inte den här skiten. Martin, Martin, Martin. Tar du mig? Ja. Jag ska gå och lägga mig efter den här. Nej men det ska du inte. Vem fan sover nu? Klockan är ju 5 på kvällen. Klockan är 1 men jag tror det är bättre att hålla ihop. Ja, du är vaktmannen. Och close, close. Ja. Så sitter de där, jävla. Nej. För fan. Ja. Men grabbar, är jag väl inte vaktbannad på mitt andra konto? Nej. Är jag vaktbannad på våra kontot, grabbar? Är jag vaktbannad här? Men är jag vaktbannad? Ja. Har jag vaktbannad på andra kontot? Ja. Varför är jag vaktbannad på mitt andra konto? Alltså, ja. Varför är det verkligen? Ja.